Hur känns det typ i kroppen när man är kåt? Som att allt är möjligt. Glad, taggad. Frustrerande. Ja, det är väl härligt. Man känner sig lite pirrig och glad och taggad på livet. Det pirrar i hela kroppen. Kroppen? Det känns väl mest i snoppen. Finns det sådär något ställe där man absolut inte vill vara kåt på? Biblioteket tror jag. Tjena, tja, ursäkta. Vad gör dig kåt? En gång blev jag kåt på en avokado. Idag blev jag kåt på att bara prata om sex. Och på mig själv. Och är man kåt så är man väl kär i någon? Eller liksom gillar någon? Om man är kille så behöver man ju bara råka röra kuken. Så liksom bara, nej men oj, nu blev jag glad. Vad är det bästa med att vara kåt? Sexstämning. Sensualitet. Klimax. Sen när man har en partner och man kan liksom kåta upp varandra tills det liksom man kommer till att ha sex. Det är väl det som är lite spännande och lite kul. Tycker ni man så pratar tillräckligt mycket om kåthet? Nej, jag tycker vi borde prata mer om det. Hur vi tjejer, att vi också kan vara jävligt kåta. Folk tycker det är så pinsamt att prata om sexupplevelser, så pinsamma grejer som har hänt, men jag älskar att prata om sex. Ja, mina tjejer kan nog prata ganska mycket om det liksom. Typ man är kåt och det är frustrerande eller sådär, om att ha någon partner och sådär liksom. Och en del går till och med in på typ hur man onanerar och sådär. Vad man gillar, olika ställen man har sex på, konstiga grejer som folk har velat att man ska göra. Alltså att om man är öppen som människa så tycker inte jag att man ska hålla tillbaka det. För att passa in.